Shooby dooby doo wop wop ba doo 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 shooby dooby dooby. Jag känner en advokat, den bästa vi har I landet. Och nå tränger Västerdals en chef som kan bli detsamma. Och Jon Christian Elden blir vår administrationsdirektör. Så slut och försvara kildringer, här öppnar vi en ny dörr. Elden blir vår administrationsdirektör. Blir vår administrationsdirektör.